Soundgarden's Black Hole Sun. In my eyes, in dispose, in disguises no one knows, hides the face, lies the snake, in the sun, in my disgrace, boiling heat, summer stands, neath the black the sky looks dead. Hocker med en liten actionfylld avslutning. Mer action från juryn. Niklas, förra veckan var du som en ung kalv på grönbete. Denna vecka är du tillbaka. Jag vill ge dig ett tips då. Jag är jätteglad att du fixar luggen så man ser dina ögon när man får kontakt med dig. Och ett tips, försök att räta upp axlarna. För när du går så går du lite så här. Jag minns det från slutauditionen. Så här är det. Det här är ditt bästa uppträdande idol hittills. Så är det. Det verkar som, ja, det verkar som du har lånat hon grevinnans skit och fått under naglarna. Ikväll tycker jag du är värd både krona och... Vad fan heter det? Spira! Kom nu. Ja, härligt. Härligt att höra. Tonarten kanske var lite låg, kändes i första refrängen där, men vilken verser alltså, och slutet. Vi spelade ihop med Chris Cornell faktiskt i Grekland förra sommaren. Och, ja, vi träffade honom och han sjöng lika bra live som på skivan, men han skulle ha gillat den här versionen. Härligt, härligt. Ja, man måste visa lite variation kanske. Exakt. Jag håller med mina kära kollegor. Jag tycker du tog ett stort steg fram ikväll. Och att döma av tonårstjejerna här så har du lyckats med dem också.